Visste du att många studenter upplever problem med stress inför kommande tentor? Det är svårt för många att få tiden att räcka till när man balanserar fritid med arbete och förhållanden. Vad kan man då göra för att komma till rätta med problemet? Vi har träffat Stefan. Där är hans historia. Jag heter Stefan Lassekrans, 29, kommer ursprungligen från Strängnäs. Alltid haft lätt i skolan. Aldrig behövt plugga. Ett tag trodde jag att jag hade fotografiskt minne, men i alla fall. Efter gymnasiet så kände jag att jag behövde något annat. Så jag drog till Thailand, Burma och Nam ett halvår. Mönstrade på en båt. Kocklärning. Gjorde det mesta. Såg det mesta. Antillerna. Påskön, Goda Hopp, Golden i Frisco. Sen började jag plugga journalistik, Södertörns högskola, 3 år. Jag har alltid beundrat skribenter som Jolo, Dagerman, Bang Olufsen. Men komma tillbaka till skolbänken var svårare än någonsin hade trott. Stressen inför tentorna plågade mig. Fick inte tiden att räcka till. Men ändå förstod jag. Det handlar om att kombinera. Du har 19 sista stycket. Du har 19, du har 20, du har 21, du har 22, du har 23. Igår kväll blev ett par kapitel av kurslitter på min MP3. Förlåt. Det finns så mycket utnyttjad tid i vardagen. Det gäller att ta vara på det. Dessutom har jag som en egen liten värld här i debatten. Bara jag och kunskapen. Se nu till att hitta de kombinationer som passar dig bäst och se till att göra Bokberg kvällen av tentan till ett minne blott. Lycka till! Jag hoppas ni låter er inspireras av Stefans berättelse. Bär med er strukturen, bär med er nyfikenheten. Vi ses i framtiden. Vi ses i framgången. Välbött!